Okej, då ska vi prata om någonting så speciellt som satsschemat. Det är verkligen bästa grejen. Och då kanske du undrar vad det är för någonting, men jag ska förklara det. Satsschemat, det beskriver de grammatiska system, eller det grammatiska system vi använder när vi bygger satser eller meningar. Och då kanske du tänker, ja men satser och meningar, vad var det? Och har du inte koll på det, skillnaden mellan en sats och en mening, en grafisk mening eller en grammatisk mening, då är det bra om du tittar på till exempel filmen som handlar om satslösning som finns. För det är så här, när man jobbar med satsschemat, då måste man ha en del grundkunskaper både om ordklasser och om satsdelar. För det man utgår från att det finns en del sån grundkunskap när man jobbar med det här. Och det finns alltså en film om bägge. De är rätt långa, bägge de här två filmerna. Men man kan ju snabbspola över sånt som man redan kan. Och jag tycker att det är mycket mer intressant att jobba utifrån satsschemat när man tittar på det grammatiska systemet och relationerna mellan ord än att leta satsdelar. Därför att satsschemat är faktiskt en praktisk hjälp när jag ska utveckla min egen meningsbyggnad. Jag ska förklara. Vi börjar med satsschemat för en huvudsats. En huvudsats, det är ju en sats som kan stå för sig själv, som kan bilda det vi ofta kallar för en fullständig sats. Om du tittar på det här så ser det kanske jättekonstigt ut, men jag ska förklara vad alla de här sakerna är, en och en sak i taget. Allra först i en huvudsats kommer det man kallar för fundamentet, det vill säga det första. Det kan vara lite olika saker, men nu har jag satt jag där. Och det är subjektet i den här meningen. Sen kommer ett finit verb. Och det finita verbet, det är ett verb som står i antingen presens, preteritum eller imperfekt. Alltså nutid, dåtid eller uppmaning. Ja, men säger du, det står ju subjekt där på tredje plats. Ja, då är det så här att man kan välja lite vad man har i fundamentet i en huvudsats. Man kan till exempel ha subjektet i fundamentet. Då har man ju inte det en gång till. Så den här meningen började med subjekt. Och sen kom det finita verbet. Sen kommer det vad vi gillar. Objekt eller predikativ då. Jag gillar grammatik. Och om man vill kan man ju lägga på ett övrigt adverbial. Här har vi nu ett tidsadverbial på tisdagar. Jag gillar grammatik på tisdagar. Jaha. Då är det ju så att det här, om man tittar på det här schemat så kan du se att även om du bygger ut de här objekten eller predikativen eller adverbialen så står de ju på samma ställe. Jag gillar extremt kluriga och svårbegripliga grammatikövningar på tisdagslektionerna i sal 205. Ordningen är alltid densamma. Och det gäller faktiskt också om man har det här satsadverbialet. Ett satsadverbial, det är ett adverb som gäller hela satsen. Som på något sätt inte talar om bara när jag gillar någonting eller var jag gillar någonting. Utan som om alltihopa påverkas av satsadverbialet. Det allra vanligaste är inte. Ja, säger du, men vad då? Infinito. Ja, då är det ju så här att ibland har man bara ett finit verb. Ibland har man både ett finit verb och ett infinit verb. Till exempel när man säger jag har inte gillat extremt kluriga och svårbegripliga grammatikövningar på tisdagslektionerna. Då har i det finita verbet, det är ju presens, gillat är ett infinit verb. Och det kommer då på fjärde plats, eller vad man ska säga. Femte plats blir det ju faktiskt, för fundamentet är först då. Men det blir ju fjärde plats eftersom vi har tagit bort subjektet. Är du med? Du säger så här, men jag förstår fortfarande inte det här. Nej, men jag ska förklara. Fastän först måste jag bara säga att jag tänker hoppa över en grej. Det är nämligen så att man kan lägga till en åttonde plats utöver de här sju som står i rubriken, nämligen någonting med kring partiklar. Men jag tänker inte göra det. Dels därför att partiklarna kan vara på olika ställen. Och dels för att jag tycker att det är överkurs. Vi hoppar det. Det räcker så bra med det här satsschemat. Jo, för det kluriga med huvudsatser. Det är att det här fundamentet. Där kan man ha lite olika saker. Man kan sätta subjektet där. Som vi gjorde i min exempelmening. Men man kan sätta objektet eller predikativet där. Eller man kan sätta adverbialen där. Och det här att variera fundamentet
i sina huvudsatser, det är ju en sån sak som gör att man får en intressantare text. Jag gillar grammatik på tisdagar. Det är inte så tråkigt. Jag går dit med glädje. Alltså det blir ju tråkigt. Det, om man bara börjar med subjekt hela tiden. Och det gör vi kanske, om ni tittar på hur små barn skriver, så börjar de gärna med bara subjekt. Men ju mer man kan börja variera sin meningsbyggnad. Och det handlar väldigt mycket om hur man börjar. Alltså vad man sätter i fundamentet. Och huvudsatsen, där kan vi alltså ändra om lite. Och fundera på vad ska jag ha i fundamentet. Som sagt. Och om man tittar på vad som man kan vara. Man kan ha subjekt, objekt eller predikativ. Man kan ha adverbial. Men man kan också ha adverbiala bisatser till exempel. Alltså sätta en hel bisats framför. Och då kommer vi till det här. Men vad är en bisats då? Ja, en bisats, det är en sats som inte kan stå för sig själv. Som till exempel då. Ja. Jag kan ta det här exemplet som jag har. När K pratar strunt i evigheter. Det är en bisats. Och den här satsen kan inte stå som en självständig sats. Den här blir inte en fullständig sats eller en fullständig mening, säger man ibland. Och när man får meningsbyggnadsfel, när man skriver formell text, så handlar det ganska ofta om att man har, istället för att se att det här var en bisats, trott att det var en huvudsats och börjat med stor bokstav och avslutat med punkt och tyckte att det var bra. Men det var det inte. Om ni tittar på satsschemat för bisatsen här, så ser det lite annorlunda ut än huvudsatsen. Först så finns det här gröna där det står bas. För det är faktiskt rätt vanligt att bisatsen kommer efter till exempel då en huvudsats, eller hur? Fast jag sa ju att man kunde inleda en huvudsats med en bisats också om man var riktigt klurig. Nåväl, men säg att vi har en bas och då kan vi ju ta den här meningen. Jag gillar grammatik på tisdagar när K pratar strunt i evigheter. Då måste en bisats ha en bisatsinledare. Och det kan vara lite olika saker. Det kan vara en sån här subjunktion, alltså ett sånt bindeord som just binder huvudsatser med bisatser. Eller det kan vara ett adverb. Det kan vara lite olika saker. Men det måste inledas på något sätt. Det kan vara ett relativt pronomen. Sen kommer ett subjekt. Och så har vi ett satsadverbial om det finns något sånt. Ett finit verb, alltså ett som är presens, imperfekt eller imperativ. Och så kommer objektet, predikativet och övriga adverbial. Och som ni ser, det är rätt mycket som är likt. Fastän det är ju en del som är olikt också, eller hur? För om ni kommer ihåg från huvudsatsen nummer 2 där, det var det finita verbet. Och nummer 1, det var ju själva fundamentet. Det kunde ju vara lite vad som helst. Men nummer 1 i bisatsen är faktiskt alltid bisatsinledaren. Ja, så här blir det då man har infinit verb med också. Jag ville bara visa det. När K har pratat strunt i evigheter. Så kan man ju också säga. Och så tittar man på satsadverbialet, inte, som kommer före det finita verbet. Jaha. Men titta nu ska ni få se att det här är så stiligt. Nu har jag satt både huvudsats och bisats här. En huvudsats börjar alltså med ett fundament. I den här huvudsatsen har jag lagt dit subjektet. Sen kommer det finita verbet, alltid på plats 2. Vi har ett satsadverbial och vi har ett objekt eller ett predikativ. Jag gillar inte grammatik. När Katarina inte pratar strunt. Det är bisatsen. En bisatsinledare. Ett subjekt. Ett satsadverbial. Ett finit verb. Och så då objekt, predikativ. Ser ni någonting? Det här är liksom själva grejen. Att i huvudsatser. Där kommer alltid satsadverbialet. Efter det finita verbet. Men i bisatser. Där kommer satsadverbialet alltid före det finita verbet. Och, ja, det är det man brukar kalla för biffregeln. I bisats kommer inte före det finita verbet. Och det är en regel som man faktiskt kan använda för att urskilja bisatser från huvudsatser. För det är inte alltid det finns något satsadverbial som man kan leka med. Men man kan ju sätta in inte och se var det kommer. Och då kan man alltså se, är det här en huvudsats? Kan den stå som en fullständig, självständig enhet
med stor bokstav och punkt, eller kan den inte det? Det är lite roligt också att den här skillnaden i ordfält faktiskt finns i samtliga skandinaviska språk. Och vem bryr sig om det här då? Ja, det gör ju vi allihop alltså, eller hur? Vilket för övrigt, som ni konstaterar, vare sig en huvudsats eller en bisats eller en grammatisk mening. Däremot så är det en grafisk mening, för den börjar med en stor bokstav, även om det inte ser ut som det där är ett stort V. Och slutar med ett stort skiljetecken, nämligen ett utropstecken. Jo, men vi bryr oss allihopa, därför att om man vill kunna skriva formellt riktigt med god meningsbyggnad, då gäller det att ha koll på att man faktiskt skriver huvudsatser och bisatser på rätt sätt. Så att bisatser inte står ensamma och så att man konstruerar dem på rätt sätt. Och vill man variera sin meningsbyggnad, då gäller det ju att skickligt sammanfoga huvud- och bisatser på olika sätt. Och då kan man använda sig av satsschemat och fundera över, vad har jag nu i fundamenten på mina meningar? Hur kan jag variera det? Helt plötsligt blir det lättare att jobba med att utveckla sin egen text. Det är själva grejen.